består huvudsakligen i att vi diskuterar och värderar vår nästas karaktär och beteende. Detta har medfört att jag frivilligt avstått från praktiskt taget all så kallad samvaro. Härigenom har jag blivit en smula ensam på min ålderdom. Min livsdag har varit full av hårt arbete, och det är jag tacksam för. Det började som slit för brödfödan och slutade som kärlek till en vetenskap. Jag har en son.